Tjenare! Amen. Idag är Osborg med. Hello. Jonathan Borg. Ja. Tjena. Tja. Idag ska vi göra något som kommer gå viralt, vet du. Ja, det kommer vara mäktigt tror jag. Ser du limon här? Vi ska fylla den med 2000 anker. 2000! Fattar du, det är rätt så mycket anker, vet du. Många anker. Så här stora. Stora, vad fan sa han? Massor anker. Så typ. Eller? Så. Jag vet inte. Lite luff. Ja, man. Och vi ska ha med Sebastian, så vi ska hämta honom här. Nu är vi framme. Det är härligt, vi har 2000 anker i ryggen. Kolla ankerna. Kolla vad söta. Det är fan härligt. Det är sjukt alltså. Ja, det är ska vi bara lasta här alltså. I like this style. Ska vi öppna då? Vad är det då? Kom in. Åseborg öppnar. Åseborg och Sebastian fixar. Hur kör vi? Är ni med? Han är med. Åh. Det är 2000 ankisar. Vi börjar med 514. De är fan stora nu. Backa lite till. Lite till. Ja, det blir bra att ta det. Det blir skitbra. Nu fyller vi. Härligt, Jonathan. Vad sa du? Det är fullt i limo. Ja, fan, ska vi sitta i den? Jag vet inte hur tåkigt. Julastan. Mini. Fan, vad tuntigt. Blir helt svett. Det är jobbigt som fan. Fast alltså, jag fixar kameran, men det kommer gå viral där alltså. Ja, oh, hello. Har ni, har ni satt där förut eller? Kolla. Kolla vad anker eller? Och vi ska få plats här. Det är fan, det är... Det kommer fan bli svårt att få plats här alltså. Det är fan skit. Kolla. Helvete. Ja, ja, vi fortsätter. Det är typ kanske 300 anker kvar, 200. Nej, mer. Ja, jag vet inte, men vi får fortsätta här. Bara lastar. Kolla sig. Kolla, nu är alla med, vet du. Det är ju fan upp till taket nästan. Vi fram också. Jävla lass eller? Hela bagaget är fullt och hela... Vi fram är det lite med. Så Jonathan får lite anke med sig på färden. Härligt. Vi ska bara försöka sätta oss här, men Jonathan tar över. Han kör ju. Yes. Kör du. In med dig, Ossi. Vad fan, det går ju. Killa, ni ska inte bråka med en sak. Akta stjärnimmen. Oj. Ja. Sitter vi här? Ja, men... Så vi har 3 timmar. Jonathan, jag får komma han. Ja. Nu är vi inne här och ser hur känns det. Åh, det är sjukt. Är det skönt? Nej. Kolla. Det är mysigt. Härligt. Hallå, man ser knappt hon där borta. Hallå, hallå. Mysigt. Alltså, ja. Här uppe. Nej. Va? Jo. Vadå? Det är mysigt. Ja. Ullared. Mot Ullared och vidare. Nu rullar vi Jonathan. Hur går det att köra? Det går bra, vet du. Fullt mankor. Härligt. Ja, nu ska vi till Ullared och landa av dem här. Så får se. Det blir kul. Sitter med fotstöd. Spelar in sjukaste videon just nu. Kommer på. Ja, där är Sebastian. Har filmat Instagram med oss. Med massa jävla anker. Ser du sjukt där? Oj, förlåt. Ja, det är lugnt. Tjena, grabbar. Tja.
Tja. Det här är stört. Det är 2000 anker. Kommer upp på kanalen snart. Puss. Puss. Puss på dig med. Får akta nu så ni inte blir bitna. Nej, men. Alltså kolla vad anker. Nu. Vi ska alltså åka så här i 3 timmar nu. Mot Ullared. Nu kör vi. Let's go. Wow. Woo. Kan du räkna till 2000 eller? Här har vi typ 1152. Måste kika så alla är med. Här har vi 1786. Hur många har du, mycket har du räknat till? Hur många har du ritat? 1786 stycken. Har du det? Nej, men jag bara säger något. Ja, då är det några kvar. Vi får kika här. Det finns lite att välja mellan. Ja, det gör det. Så det är bara att köra. Det är bara att köra på här. Men snart blir det pissepaus och då ska vi se hur fan vi ska komma ut alltså. Ja, det är det. Vi ankar överallt. Jag hoppas att frun löser något bra. 160. Nu ska Jonathan släppa ut oss här. Jonathan, öppna här bak! Kommer du ut och se? Åh, ett väg! Sen putt och anker. Ja, men vad ska jag göra? Det här är fan helt alltså. Nu går vi in och äter korv, hörni. Kurv! Sebastian bjud. Ja, nu ska jag in och käka kurv, vet du. Ta en liten paus och pissa lite och grejer. Det blir härligt, häng med. Tja Jonathan. Tjenare. Vad ska du köpa? Det som vanligt eller? Ja, hallon eller? Ja, och sen korv tror jag. Vad ska du köpa för korv då? Mosbricka, 3 stycken eller? Det var de har kvar i lådan där borta. Amen. Ja, vi får gå och kika. Luffa med då, kanske. Luffa med, härligt, härligt. Luffa med. Man blir som en ung. Kokta lådan eller? Nej, jag vet inte. Grillade då? Ja, nu har vi. Det blir 2 grillade då och sen så var det en sån här mosplicka, vet du. Jävla lass, Jonathan. Hur många klickar mos är det? 2. Ja, det blir fint, vet du. Vad ska du ta? Korv med bröd. Tja. Vad gör du också? Äter french. Härligt. Det är vanlig grillad med vitlök och ketchup. Asså? Med bröd. Oh, fan. Så det bara absorberar hela munnen. Bara rinner ner. Och stå bacon. Oj. Alltså livet, det är ju... Smaskigt. Går det bra eller? Ja. Äter med hela ansiktet upp. Ja, nu ska vi rulla igen. Ska vi försöka hitta plats i limonenet. Vill du föra in? Så upp in först. Ja, men du ska ju in först, så varsågod. Ja, lycka till, akta sätet bara. Men du får ni tappar lite anker hörni. Anker alltså. Hoppa in bara då. Ja, jag hoppar in ett. Nu är det dags att rulla. Jag tror bara jag har lite plats för min rumpa. Ja, hej då! Nu rullar vi! Hej då! Här är sista anken. Bra jobbat allihopa! Härligt, härligt gubbar. Det var jobbigt som fan, men det var gött. Ja, men. Det var det. Ja, nu har vi lastat färdigt ankarna här nu, vet du. Åh, så det är... så det är härligt. Vi ska hemåt nu, men ja. Det var en upplevelse med ankar i limbon, alltså. Det var tummen upp på den, alltså. Ja, det var kul faktiskt. Likea. Ja. Följt likea, kommentera vad ni tyckte, alltså. Det här är ju sjukt, alltså. Det är... Subscribe och prenumerera också. Först i världen, gånger 2 då. Gång ja, på. Just det. Ja, på håll vi också med. Ja, vi är med, vet du. Härlig chauffören här. Det är ju mäktigast. Ja, men. Ja, jag hade lite anker i fram, vet du. Ja, stackars dig. Ja. Vi hade massor i tal. Ja, fan tajt, alltså. Ja, det är gött. Ja, härligt. Nu ska vi hem. Ja, chilla. Ingen aning. Ja, det blir gött. Ska vi rulla, eller? Ja. Vi rullar. Hej, svejs.